ska nu ta oss till en strategiskt mycket viktig plats för försvaret av Sverige. En stad som var stängd för utländska medborgare ända in på 1980-talet. Det är ett enormt projekt i slutet av 1600-talet. Stora delar av den svenska flottan ska flyttas från Stockholm. Nu när Sverige är en stormakt i Europa kan man inte riskera att hela flottan fryser inne om vintrarna blir kalla. Man måste därför till sydliga isfria breddgrader. Man bygger helt enkelt en ny stad, Karlskrona, som blir ett viktigt nav i det marina försvaret av Sverige. Det är tydligt att vår försvarsflotta håller på att rustas upp. En ultramodern jagare var här under byggnad. Och i dockorna arbetades det för fullt. Men det är också en stor dag på varvet idag. Ett nytt fartyg ska nämligen sjösättas i närvaro av amiraler, kommendörer och vi andra enklare personer. Karlskrona kommer att sjuda av liv. Dofter av kära, virke, svett och stål. Allt kommer att kretsa kring det marina. Efter andra världskrigets bombningar insåg man att stan måste skyddas till varje pris och kanske speciellt båtbyggarkompetensen. Har man ingen som kan bygga fartyg så blir det inte mycket av en marin. Men hur skulle det gå till att skydda tusentals varvsarbetare? Nu så ska vi lämna den här somriga idyllen på ytan och göra det som vi är allra bäst på. Att ta oss ner i den mörka, fuktiga underjorden. Under en stor del av stadskärnan ligger enorma skyddsrum. Man visste mycket väl vilka eventuella krafter man skulle kunna ställa sig mot, så man konstruerade utrymmena efter det. Hela stan var och är faktiskt fortfarande ett virrvarr av civil och militär verksamhet. Anfall från luften skulle utan nåd drabba både militär och civilbefolkning. Och det var alltså här nere de alla skulle kunna överleva. Känn in det här nu. 30 meter under markytan och 10 meter under havet.
Skyddsrummen under Karlskrona är bland de större i landet med plats för tusentals personer. Karlskrona, en stad ovan jord och en under. Även om bomberna skulle falla över staden skulle fientliga trupper aldrig få sätta sina fötter på Karlskronas gator. Fienden skulle hindras redan långt ute till havs. Om det i slutet av 1600-talet var ett stort projekt att flytta flottan från Stockholm till det nybyggda Karlskrona, så är det ingenting mot de satsningar som gjordes under 1900-talet då man började utveckla kustartilleriet. Eldorder, eldorder, hejda bogserade målet. Vi är på väg till det som var en av landets tyngst befästa öar. Och det är inte Gotland utan Aspö i Karlskronas skärgård. Tänk dig nu tillbaka till sekelskiftet 1800-1900-tal. På Aspö bygger man fortet Ällenabben för att försvara Karlskrona. Höga murar, tjocka väggar, sten och betong blandat. En vacker byggnad men med ett dödligt innehåll. Kanoner riktade ut mot havet och hundratals soldater rustade till tänderna. Kustartilleriet. Det är liksom som att kliva in i en annan tid. Som att man skulle gå in i en filmkuliss. Och det som är så hisnande, det är ju då att man har en marin som är 500 år. Förstår, när de här stenarna lades här så var antagligen någon som dig och mig. Någon kanske klämde sig här precis. Någon hade ett helskotta med att få till den här. Och så här skottgluggarna ut. Det egentliga syftet med allt det här jävla slitet. Att bara kunna försvara sig. Men så startar första världskriget och man inser att helt nya vapen nu används på de leriga slagfälten i Europa. Vapen övermäktiga Ällenabben som i ett trollslag blir hopplöst omodern. Men fortet får stå kvar samtidigt som man under stort hemlighetsmakeri börjar bygga på andra platser på ön. Vissa områden är av så stor betydelse att vi under alla förhållanden vill försvara dem. Här har vi redan i fred byggt ut ett fast försvar. I området finns bland annat kustartilleri. Också härigenom kan vi med en liten insats av personal åstadkomma stor effekt. Målet sprängt. När de tjocka murarna inte skyddar längre så gräver man istället ner sig. Längs med hela kusten mot Östersjön byggs anläggningar gömda djupt ner i graniten. Kanonrören riktas mot horisonten för att stoppa en invasion från havet.
Det är enormt avancerade anläggningar och oavsett hur stort anfallet än skulle vara så räknar man med att det skulle vara omöjligt för fienden att slå ut alla. Robot nummer 1, fyr. Anfallaren skulle stoppas till havs och skulle inte ens tillåtas nå svensk mark. I samma område som de yttre mineringarna börjar kustartilleriets vapen att verka. Kanonbatterier insprängda i berg beskjuter landstigningsfartygen med precision och uthållighet på stora avstånd. Nu är vi inne i det som man skulle kunna beskriva som själva hjärnan i hela batteriet. Härifrån där allt styrdes. Och det här, det är vapenställ. Så titta nu noga på de här och de här. Så får ni en smak av hur stor den här anläggningen är. Batteri-Elnabben hade 3 kraftiga kanoner. För att hantera en av de här pjäserna behövdes 7 personer. Sen tillkom personal till mätstationer, samband, ledning, markförband och sjukvård med mera. Så runt om batteriet och djupt skyddat nere i berget fanns allt som behövdes för att bita ifrån rejält vid en fientlig invasion. Tore Urban, kom. Men så händer det igen. I slutet av 1900-talet blir de fasta anläggningarna runt kusterna omoderna. Teknikutveckling skapade nya hot och därmed nya behov. Kustartilleriet gick från fast till att bli mobilt och idag är det amfibiebataljonernas ansvar att skydda kusterna. Snabbt och rörligt, verka utan att synas. Det finns endast några få anläggningar som den här som är bevarade och orörda. Där det ser ut som att kalla krigets kustartillerister bara rest sig upp och gått hem för dagen. Karlskrona grundades för att bli ett marint försvarscentrum och mäktigt nog så gäller det än idag, 340 år senare. Farväl så länge Karlskrona, vår örlogsstad, vår stad i havet. I nästa avsnitt, det sista, så lämnar vi historien bakom oss och landar i nuet. Vi förväntas faktiskt fungera när ingenting annat fungerar. Då måste vi finnas närvarande redan här idag. Man får ett sånt här läge se bredden i allt som händer. Och ett militärt angrepp mot Sverige kan ju inte uteslutas. Nu är det bara att vänta.